Hello everyone. I'm starting. Hello Pam, I can see you. I hope you see me on this way and not only that way, up and down, so you can see all my sewing machine. I hope that. I will wait a little bit. Jag väntar lite. Hej Eva. Kan du... Hi, I can see you just fine. Ah, good, thank you. I know Kate had problem yesterday and I was a little worried about if I also will have same problem. And okay. Jaha. Då är ni välkomna allihopa. Idag är det sista gången innan jul som jag kommer att ha live. It's the last time this year I will have live. I have so much other thing I have to do. Hej från Tomelilla, hej. Jättekul att du är här. Ja, jag tänkte göra den här lilla saken. Det är en liten skål. It's a little, I don't know the word, but it's a little, yeah, you can have a soup skål. And you can have it so you don't burn you if you're eating something hot. Om du äter någon varm soppa så kan du ha denna, eller du kan bara ha den till att ha små saker i. Jag har en mall som jag skär ut dem här med på min Auco quilt. I have a die to this on my Auco quilt, so I have already cut it out. And I think I will show you. Hej Helen, roligt att se dig. Jag ska göra en sån här liten skål där du kan ha bowl. Yeah, that's the name. Thank you Eva. Ja, så att det tänkte jag, och först så ska jag quilta den. I will start with a quilt. I will use this one this time. You can use a straight ruler too, but I love this. Jag tycker om den här lilla linjalen. I have the small one and I have bought my die from Australia. And they have, so you can have it small. I will show you. Wait a minute. Here is the pattern, and I have folded it on the middle, and I have put it on the die, and the die don't cut here, but the die cut around it. Okay, and I like it. It's very good. So it's not Auco quilt, it's from Australia, but it's work perfectly at Auco quilt baby or me. So it's, that's good. Auco quilt have a big one too, so you can use a pattern that Auco quilt have, but I don't have the big one, so I have bought the small. Okej, då så ska vi köra här. Jag kommer att köra efter tredje linjen idag. Ska vi se om jag har. Ja. Jag har ju såna här.
I have you some, I will have yellow if I have. I don't know what my yellow is. Can talk. This is good. I will use line number 3. Jag ska använda linje nummer 3. Och jag kommer att mäta 1, 2. Jag ska mäta här också för jag ska visa er. Hej Kristina! Trevligt att se dig här. Okej, jag ska göra ett rutmönster och jag kommer att använda så det blir 1 inch. Så därför har jag tagit nummer 3 här. Och jag syr med min gipsade fot. Japp. I will use line number 3 and it will be 1 inch pattern. Cross here. I think it's the name. And so I will show you. I have already start here. So I will change it a little bit. I hope you can see. And then I have staple tape on both sides. Jag har sån staple tape på bägge sidor. Och så börjar jag här. Lägger den på linje 3. I start with the light on line number 3. And then I start. Jag har haft problem idag med min symaskin för den vill inte sy för att jag har bara vadd här på baksidan. Man kan använda viss vadd, går bra. Jag tror detta är bambuvadd. Det fungerar bra. Har jag ett annat vadd så gick tråden hela tiden. Så då måste jag ha tyg på baksidan. This is bamboo batting and it's okay, I hope. I try to use another batting and my thread broken all the time and I think I have to have something under it, but bamboo, it's okay. So I hope that. Here we go. And I will have my thread up. I don't know. Woho! Var är du? Ska vi se. Här kommer den. Där. Och då ska vi ha den. Här. Men så kom då. Han är lika envis som jag. Där. Nu kan vi ta upp den. Nummer 3. Liten bit upp. Här. Och så tar vi upp den. It's easier for me to hold it. Det är lättare att hålla i det då. Så, nu ska vi se om den vill vara snäll och göra som jag vill. Ska vi se, jag ska sänka hastigheten lite. Sådär ja, nu kör vi. Så, och sen har vi den här. Och så tar vi den här, så kör vi ner. Och så tar jag den och så har jag den linjen där för att jag ska köra dit ungefär. Maybe a little too much. We have to see. Nummer 3. Ja, lite. Ett styck. One stitch. Here we go. And I will have this one at my place. So I change it. I turn it. Jag vänder den för att jag ska kunna sy här och mäta.
mäter vi så att jag har den på 3. I know it's red thread, so maybe you don't can see it, but I have make it so you can see it later. And I take it and I tar här, about like that. Så vänder vi på den. Så ska vi ha på nummer 3. Japp, då kör vi. Så tar vi här. Ska vi se. Ska vi ta där, ska vi se. Oj. It's not so easy to sew with the cast on, but I do it. I can't sew with my left. So, hi Cindy, I can see you looking, and I will make it like this, and I will have it on 3. I can and line 3, here we go, so, and then we go. Så. Och så tar vi här nummer 3. Och plapp, plapp. I have to slow down a little bit when I'm sewing with my left foot. 3 var det, ja. Där har vi den. Eller right foot. Så, och sen så ska vi gå. And then I will go up to the arrow. And then I turn it. Så vänder vi på den och så kör vi här. Så. Och så tar vi här. Och så tar vi här. Here we go. Like this. And I hope you can see. You can see on the back. Here we have it on the back. And it's work on this button. But you have to test if it works. Du måste testa och se om det funkar. Annars så får du, om man har något tunt under. Så, ska vi se. Då har vi här. Och så tar vi den hela vägen ner. Så mäter jag. Då har jag min linje. Eller P, my arrow. And here we go. Okay. I will have it on this way. It's easier. So I can stop writing this. Like this. And then, då ska vi se, vi vänder den på det hållet så vi har den där, så kör vi upp här. Ungefär. Och där har vi, ja titta, look, it's so good. I have it on the wrong. It's easy to drive out. So I will have it like this here. Så. Så där, ja.
there is a bigger this one straight away. I think it's 12 inch. It's good for something like this. Den finns i 12 inch. Jag tror att det är det, och det är ganska bra när man ska köra längre sträckor. Så är den inte så dum. Då gör vi så här. Tar den, så kör vi det. Och så tar vi här. Så har vi tredje linjen där. Och så kör vi. Och så kör vi här, 3, både. Och sedan så tar vi här och så kör vi ner till pilen. And now I will have it like this. Så. Och så kör vi åt det hållet, upp till den pilen där. Really quick and easy. Yeah, it's very quick and easy. I will see if I can see. Come here, can we say? I can. Yeah, I can only see you, Donna, right now. And it's really quick. Yeah, I like it, and it's so good. It will be straight. I can't sew straight so long. It's so good with the ruler. If you have the edge, you can go like this. But I like this. You have your ruler foot is in this, and wow, I like it. Ja, jag tycker om det. Då har vi gjort den. Då så kan vi ta och vi kan ta upp nålen och tråden så. And then here we go. I will show you. I would think we take this small to start. Vi börjar här på den här smala. I have only used 2 markings, and I took my crosshair and I took a mark like this and like this, so I know where I will start, and then I go with my ruler all the way. Så att när jag börjar så har jag bara gjort märke med 2 linjer, en där och sen kör jag med linjalen för resten. Så blir det så bra och det går fort. When you are coming out here, you don't put your ruler down, lift it a little bit so it's not, because it's stuck. Det fastnar annars. Så där ja. Och så vänder vi på den och så kan vi sy här så ni kan se. Så. Så där ja. Och så tar vi här. I know. Då ska vi se om vi kom på 3. Kom nu. Ja. Ja, där är 3. Då tar vi här. Så. Nu ska vi se. Ja du Eva, det där får vi ta och kolla på. Jag ska beställa en gång till i år. Ja, det kan ni veta som är svenskar, att jag kommer att beställa
en gång till i år efter den 5 december kommer jag att beställa. Ni kan gärna mejla mig eller skicka ett sånt där privat meddelande till mig. Vad ni önskar, eller så kan vi pratas vid vad ni vill ha. Så efter den 5 kommer jag att beställa mer, så gärna den 5-6 vill jag ha vad ni önskar. För att jag ska ha kurs den 5 och sen skickar jag det. Så jag hör av mig till dig, Eva, angående vad du kan tänka dig att vi ska göra. Vad du vill ha. Det finns så många. Det finns så jättemånga linjaler. There is so many rulers, so yeah. You can do so much. And it's so fun to make with ruler work. And what you will have after the starting set, yeah, we have to discuss it. So, här har vi den. And then we go back here, I think. Så ska vi ta här. Nej, här. Här. Så, och så tar vi den. Lite till. Jag var kanske på rätt ställe. Så, och så kör vi. Och så tar vi här. Och så tar vi här. Och så tar vi den. Och så går vi neråt en bit. I'm holding down with my hand there. Jag trycker ner så att linjalen är fri. Och där har vi. Så kör vi. Och så kommer vi här. Och så ska vi se här. Ska vi se vart den tog vägen. Där är vi. Det är bra, Eva. Vi hörs i veckan. Så, och så kör vi ner här. Så där, ja. I think you know how to make this now. You can see, here we have it. And it looks very nice. Det ser fint ut. För det mesta blir rutorna bra. Så att jag tänkte jag ska visa. Vi ska sy ihop också. Så den använder jag till det. Jag har använt, jag ska visa, den är, där har vi också snögubbar. I love snowmen. I love them. And I have make cross here too. And you can see it's the same. Så ni kan se att jag har gjort sånt rutmönster. Men här har jag använt en annan linjal som gör såna här mönster. Och jag ska visa vilken linjal det är. Den ligger här. Det är denna linjalen. Och den heter så mycket som Windy Way. Och det är DM Quilting som har gjort det, alltså Donna. Och man kan köpa dem på westalee. Jag ska bara ta bort den. Så den kan man beställa. Den är väldigt bra att använda. Om man har stora grejer som man vill göra quilta fort. Så kan man använda den. Om man vill köra liksom från kant till kant. This is a really nice ruler. It's Windy Way. Där kan du se det. Ja. And
it's very good if you will sew quilting fast. If you have a big quilt that you will go from edge to edge, you can use this. And I love it very much. And you can have it from So Steady. Så ja, detta är faktiskt en bra linjal att införskaffa sig. Den har jag använt väldigt mycket. So that's it. En good ruler. Okay? Så tänkte jag att vi ska sy ihop den här lilla saken. So I have cut it out before so you can see it. And I will change my foot and I will have my small walking foot. And where is my... Där. Så, ska vi se här. I like my ruler foot and I like this small walking foot. I have it. And if you don't have the walking foot but you have a foot like this, the name is Hope 2, I think. But if you have this, it's very good. You can use it. Om du har en pressarfot som ser likadan ut som denna här, så kan du använda den, även om inte det skulle vara en vad heter det, övermatare på. Inte lätt att hålla reda på namnen. Walking foot och övermatare. Så. Och så ska jag ha upp mina matartänder, my feed dogs up, and then I will have straight. And I don't have the straight plate in, so I use number 4 on my monitor, and the needle is on the right place. Okay, so I will start with also this small things. Vi börjar med de här små insnitten och jag har en pressarfotsbredd, alltså 1/4 inch. I have 1/4 inch. And then we start. And I back and I go down and back in. Jag startar och sen vänder jag på den. I turn it and then I will sew here. I will backstitch and cut it. Then I will fold it again on the middle and I will take this one. Nu tar vi nästa så att vi syr alla 4 de här små. Like this. And if you want have it in the micro way, I don't know if I will have it because I use embroidery thread when I quilting and right now sewing too. So I don't have it in the micro, but my food is hot and then I can put it in this. Okay? Då har vi gjort den. Hoppsan. Då har vi det. Titta. Här har vi mina snögubbar. My snowman.
Snögubbe. You have to learn Swedish when you are here too. Snögubbe. It's snowman. And I do the same with this one. I turn it and I have it right. And here we go. Like this. And då har vi den kvar här, eller 2 kvar. It takes not so long time to make this. I like that. You can have it for a present. You can give away. So, like this. Here we have it. Okay? And I will finger press it a little bit. I will press it when I'm finished. But I finger press it and I will fold it out like this. Because it's not, it's good, I think. I like it. You can make what you want. Red one. One. And I will put it, I have to figure out what will be my outside. Where will I fold it from? Will I fold it on this? Or will you have it on the red one? No, I think the red will be back. We can call it back. Okay? I will see if I can use a pin. Can you see? I use a pin. I usually don't use that, but this, I need it this time. Okay? Sen är jag nålar. Jag brukar ju inte nåla. Men denna gången tänkte jag att det är bra att nåla. För då håller den på plats lite när man syr. Okej. Så. Och sedan så har vi här. Sen har vi en kvar, 2 ställen kvar. Ja. Så där, ja. Och sen har vi den spetsen här. Så. Like this, okay? And I will turn it like this. Så. Och så vill jag sy. Tar vi den här.
Hi, Tam. I will see if I can read more här. Oj. Ska vi se, här var mycket här nu. Ska vi se om jag kan titta. Visa mer. Yeah. Yeah, it's made by me. I think it's okay. And here we have it. Och så tar vi här och startar här. Och så kommer jag att sy precis. Jag kan starta här. Så ska jag se om jag kan sätta mig till rätta. So I can sew. And it's the same when you are binding a quilt. Det är samma sak som när du syr ihop binding på en quilt. Och så syr jag fram till kanten. This marking is 1/4 inch. A 1/4 inch. So that's perfect. Then I'm backing and cut. Okay. Then we make what we always done. And fold it like this. And here we go. And I will take the needle away. I will have it so straight I can. And I will look, yes, I have all my layer. So here we go. And I take my needle and here we go. I try to have it straight, okay? And I stop and backing. And then I fold it like this, and we take it like this, okay, and here we go. Så kör vi här. Och så, sorry, I have a bird in my hals. Så jag försöker hålla den rak. Och så kör vi dit. Och sedan så försöker jag hålla den rak också. Där är lite böj på den. There is a little. So you have to hold it like this. Så kör vi. And I stop with my marking. I backing. Så har vi backat, klipper. Så, och sedan så viker vi den. Och så viker vi den. Så. Så kör vi. Backar. Och så tar vi bort nålen. Och så håller vi den rak. Try to have it straight. Like this. And here we go. We have this. And I stop.
starting. And then we have this again, like this. Och så kör vi. Backar, backing, and here we go. Take the needle away, ta bort nålen, försöker få den rak. Och så kör vi. Okej. Och jag har lärt mig något nytt, men om jag kan det är en annan historia. I have learning something new, but if I can it, I don't know, but I will try. And I'm sewing near, very, okay, and then I cut. Then I put my, like this. I have my long, and here we have my short one, and I hope it will go like me, so I don't have sewn too long. Nej, I hope you can see. Så, vi får öppna den. Open it. And then I will have it like this. So I can sew it from this point. I think I have... Nej, den är nog rätt så bra. Så, och så viker man den. I have looked at it today, so I'm not so good with it. But I have it like this, and then I... like this. And I go to... and then I cut. I hope it will be like I want. Look, yeah. I think it's okay. We can hope you have to look at it. I have looked at and look when I saw this. När jag såg detta så tittade jag, titta och tänkte, hur i all världen har de gjort? Så. Om man kan göra det på en stor kvilt, det vet jag inte, men det gick bra här. If you can do it at a big quilt, I don't know, but I think it's okay here. Så. Så tar vi här. Och så gör vi så att jag fingerpressing. It's the same word, fingerpress och fingerpressa. Pressa med fingret. Okay? And then I will turn it around. Okay? So this time I will start at this place. It's easier. And I will try to lie it with the seam, so I will have a seam on both sides, on the red one, okay? So I can have it on both way, if I will have the snowman up or I will have the red one up, okay? And here we go. I like this foot because I can folding this line. Jag tycker om denna foten därför att jag följer den när jag syr på här. Okej, då så syr vi. Och så ska vi se så att vi kan lägga den så att vi har den där på sömmen. Ja, kanske jag ska testa faktiskt det, Kristina. Jag ska testa. Det är lite innan man har kommit på hur man ska göra. Men jag tyckte att det var faktiskt det är den lättaste
sättet jag hittat att göra och klippa rätt. Det är det som är det värsta. Så har vi här, så viker vi. Och så ska vi vika, jag drar lite i den. Jag kan använda min sax här till att putta lite. Så kör vi en liten bit till. Och så viker vi den kanten. Så. Boom. Så där ja. Och så lägger vi den. Så den ligger längs med kanten där. Och så ska vi se om vi kan få den så. Och så lägger vi den där. Så kör vi. Så ska vi vika där. Och så ska vi ha den. Så där så att den blir fin. I fold it so it will be nice. And then I will make my corner, I hope. Yeah, I think it's okay. There, boom. I can hear it when I'm coming. Så där ja. Så kör vi här. Och så tar vi här. I think I have talked too much today. Så där ja. Och så har vi hörnan. Och så viker vi den. Så klipper jag den där lilla tråden sen. Så tar vi här. Så kör vi. Boom. Tar vi här. Nu är vi här där vi har sytt. I know I need a pincette or stilet or something, but I use my scissor. Så, ska vi se. Så tar vi här. Så har vi här, ja, lilla foten. Bara inte trycka. Och så kommer vi hit. I think this will be nice. Jag tror faktiskt den kommer att bli riktigt bra. Här har vi den. Och så gör vi så här. Så viker vi den. Titta, han lydde. Boom. Tack ska du ha, Eva, för att du tittar. Och så fäster jag lite. Och så klipper vi. Så. I can cut it later. Så, titta. And look, I think it's good on this side too. I think not perfect, but I think it's really good. So if you want, you can have the red out. Om du vill ha det så kan du ha det med röda utåt. Du kan ha snögubben inåt om du tycker att
du vill vara glad. Så lite ska vi se, jag flyttar er lite nu så. Så, titta. Ska se om jag kan höja er lite så kan ni se lite mer. Ja, de kan bli fina om du rundar dem. Det går bra med sån snedband för det är ju lite stretchigt så det går så bra att runda. Jag tyckte att denna modellen var lite häftig med att den är fyrkantig i kanterna. Många utav de här är runda i kanterna. Men jag tyckte den var lite rolig. Och jag har testat den i med en tallrik också. Det går jättebra. And you can turn it around so you have the snowman out. And you can have the red one in like this. I think it's very nice. Thank you, Tam. And it was what I will show you today, and I will hope you will have very good December, and we will see in January, I think. Ni får ha en jättebra decembermånad och vi träffas i januari igen, men jag vet inte riktigt när. Men ni får ha det jättebra och quilta mycket nu. Have a good quilting month. Okay. Yeah, I love the snowman. I always have loved the snowman. When I'm working in the school, I always got snowmen from my students because they know I love snowmen. So I have a lot of them from my students. Okay. Ha det bra. Have a nice time. Bye bye. Hej då.